Ja, det er synd at man ikke kan være med. Åh, vilken lycka det skulle vara. Det här fattar inte om ett jävla dugg. Vad var skriva på den där då? Kommer det så? Skit i samma. Här ska han ha mycket tejp, den är jäveln som biter på naglarna. Så får ett helvete att öppna det här. Fungerande jäveln, ja. Han får nummer ett storhet där. Lyxmåltid, det var det. Och lyxmåltid. Det är bara på sig. Jävligt bra ut det här. Tralabbalan. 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 Jag föddes för 74 år sedan i Gagnef. Min mor och hennes två systrar hade ett ullspinneri och de ville inte ha med karar att göra. Men de ville ha en unge. För detta ändamål engagerades den från Tyskland invandrade Philip Smith. Och han var bordknodd och han fick så att säga betäcka min moder. Ja, sen sågs han aldrig mer den där bordknodden. Men jag blev till och jag fick växa upp i denna härliga miljö av garner och kvinnor. De var ena stiliga fruntimme, de där systrarna. Jag kallar dem för mamma alla tre. Mamma Doris, mamma Matilda och mamma Josefina. Tre mammor och ingen far. Jag har såna fina minnen. Jag är 5 år gammal. Jag ligger naken och sover i mamma Doris säng. Jag hör fnitter och så kommer alla systrarna med fyllda vodkaglas direkt ifrån bastun. Och de är fuktiga och varma och glada och de lägger sig bredvid mig och så börjar de pussa på mig. Älskade lilla Sören, säger de. Du är världens finaste lilla pojk. Och så lägger de sig nakna på rad så jag får liksom rulla fram och tillbaks över deras härliga, mjuka kroppar. Och så skriker jag högt rätt ut. Hurra för Sören, skriker jag. Hurra för Sören! Och så somnar jag raklång tvärs över mina stiliga mammor. Lyckligare än så här kan ingen liten pojk bli, tror jag. Ja, och sen dess, jag som vuxen då, så har jag ju somnat in många gånger på det där viset. Men det blev ju som aldrig riktigt samma sak som med mina mammor. Barndomslivets glädje blev vuxenlivets sorg, som man säger. Men jag har haft roligt. Det är ju roligt att göra barn, till exempel. 3 stycken han är bli. Jag hittade Caroline, barnens mor, i en Ellos-katalog som jag satt och bläddrade i. Och så ringde jag upp Ellos då och sa, hej, det är Sören H. Jag vill ha telefonnumret till den där bruden på sidan 45 med den där prickiga klänningen. Ja, hon som dricker saft med sugrör. Och så bjöd jag med henne till Torre Molinos på lite lajbans. Och så var det ju 3 barn då innan hon gick bort i kräfta 83. Det var en jävla fin människa, Caroline. 3 ungar var det då. Det var en Tony och så var det en Mikael och en Kenneth. Ja, ni pojkar, ni har att göra nu när farsgubben är död. Eller död och död. Jag ska sväva omkring era små eländiga liv som en spännande parfym från Frankrike.